Så kan vi få be om en repris? Då gör vi det. Ja. Ni får inte skratta. Ni får inte dölja ansiktet. Och ni måste titta i komikernas ansikte hela tiden. Så även att titta ner blir alltså en spräckning? Ja, titta bort och titta ner. Precis. Bra. Mm. Inta ditt stränge domarbås. Så ska vi se om vi inte ska få till det här heta stolen. Tony Irving, vet du överhuvudtaget vad du har gett in på? Ingen jävla aning. Ah, det låter bra. Då kör vi igång. Men först tror jag vi har några inledande ord från Staffan Lindeborg. Inte mycket. Mina damer och herrar, det är dags för start. Då kör vi igång. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Och där är de igång. Men vad gör Wissman? Vad gör Wissman? Han tycks ha stumnat direkt. Han rör ju knappt en... Och nej, han ser allt annat än glad ut. Och det kan man ju verkligen förstå. När jag tittar på er tre, då kommer jag faktiskt att tänka på en saga av Astrid Lindgren. Eller hur? Vi har Ronja, vi har Birk, vi har Skallepär. Och faktum är, när jag riktigt tänker efter, här har vi en rumpnisse också. Men är du med? Mm. Jag vet allt om hur man spräcker Andreas, men det kan jag inte visa i tv. Det där var ett skratt. Och där faller Lundstedt bort. Lundstedt är borta. Ja. Han skrattar bort sig. Vilken utveckling. Ärligt talat, svenska män är förfärliga att dansa. Ole, kan du visa en svensk män på dansgolvet? Oh, ja. Nykter. Efter en öl. Tre öl. Fem öl. Åtta öl. 25 på morgonen. Och fy fan. Jag måste säga, det finns... ni kanske tänker att det där är det bästa man kan dansa. Men det finns någonting som är värre och det heter Carl Jan-stadiet. Är det någon som vet vad KG Bergström ska göra nu när han slutar? Ja, jag tänker i alla fall inte fjanta runt i Let's Dance. Jag siktar istället på det här nya programmet i femman Wipeout. Och jag ser verkligen fram emot att bli insmord i slem. Och Elisabeth, jag tycker faktiskt vi nu kan avslöja att det är du och jag som har tryggat återväxten på SVT. Därför det var ju på personalfesten 1963 när vi kuckelurade med varann som lilla Mats Knutsson på Aktuellt blev till. Ja, precis. Hej Elisabeth. Mamma, jag undrar. Nej, nej, får jag höjt veckopeng? Elisabeth. Jag verkligen ångrar att jag var så hård med dig i Let's Dance. Jag borde ha varit snällare. Då hade vi blivit av med dig mycket tidigare. Ja, är det statsministern? Ja, hej du. Ja, Bildt här. Jo, jag är ju på det här statsbesöket i Moskva och jag råkade sjunga Tingeling för Putin. Så nu är det lite trubbel. Men ja, det är ju en dag imorgon också. Eller också är det inte det, nej just det. Men lugna dig Fredrik, jag har Elisabeth Höglund här och jag varnar på sig. Ja, det är någon kavaj och en kjol och nätstrumpor. Nej, det har hon inte. Är det du som har det? Ja. Jag tycker att Johan Wissman är bra. Men om jag vore i idrottsvärlden, jag skulle satsa på häck. Vilken häck som helst, bara den sitter på en elitidrottsman. Det där tänkte jag inte alls. Jag faktiskt kände igen mig när jag såg honom springa med ett stafett. För jag tänkte så här. Här har jag tag i en väldigt fin, stor stolpe. Stafett, förlåt. Och här kommer någon jävel att ta den ifrån mig varje gång jag får tag i en. Ja, för er som inte fattar det där så får vi förklara lite senare. Hallå, det är ingenting fel med min svenska. Jag faktiskt pratar väldigt bra svenska. Ja, visst, jättebra. Jag gick på svenska för invandrarkurs. Stäm dem. Hallå, ja. När jag gick på det här svenska för invandrarkurs, jag kan säga, det var en kvinna i min klass som var mycket sämre än mig. Och fan, hon blev drottning. Ah. Så där kan det vara. Elisabeth. Jag vet att man inte ska prata om ditt hår. Don't mention the hår liksom. Så jag tänkte ställa helt andra frågor. Nu när du ändå är här. Alltså inte musikalen här. Då, utan bara här. Så jag tar ett annat spår. När du skulle vara med i Let's Dance. Vad var det som lockade dig att... Nej, det var inte hela bra. Som nyhetsjournalist har du friserat sanning... Nej, det här får vi klippa bort. Ursäkta mig, jag har tydligen fått Tourette-syndrom här. Kan någon rädda mig? Ja just det, här är väl Leif G.W. Persson.
Vad säger du om det här gänget? Ja, den här typen av... Rent statistiskt så kan man säga att den här typen av bus är besvärligt alltså. Jag gjorde faktiskt en sån här gärningsmannanalys på profil på Johan Wissman. På Johan Wissman? Vad visste den då? Ja, att det är Johan Wissman. Ja, det var ju tur det i alla fall. Och Johan, jag vill ge ett gott råd. Flytt inte till Monaco. Jag tror det är för litet för dig. Det passar bra för höjdhoppar och sånt. Men jag menar, ska du springa 400 meter ner, då måste du fan ha passet med dig. Så är det. Så är det, absolut. Och jag tänkte också på det här när du är helt överlägsen i ett lopp. Har du kanske tid att öva till annat då? Vi ser här hur Johan springer. Han är jättelångt före. Han skriver autografer. Flörtar med brud. Oj då. Nu är det illa. Men Johan kommer igen. Han är i kapp. Ska han hinna? Ja, han kommer att vinna med minsta möjliga marginal. Heta stolen är över för den här gången och vi har en segrare som sitter stenhårt. Du kan vakna nu, Elisabeth. Du har klarat dig, grattis. Nu får du berätta, Ronny, hur dömde du den här matchen? Ja, den var ju tre delar. En åkte ju direkt, det såg alla. Men Johan Wissmans mjölksyra räckte inte riktigt, riktigt ända fram. Alltså. Nej. Men Elisabeth Höglund, hon kanske aldrig haft så roligt här på det här jobbet. Nej, hon såg roligt ut, ja, men hon höll ändå lite igen. Nej, det var starkt jobbat. Ska vi dela ut en babbenmedalj, tycker du? En medalj blir det. En medalj, grattis. Och Johan får titta på honom.